hög. Första stoppet går skitbra. Det är helt fantastiskt. Kolla. Jag stannade på. Är besök på en av de här. Hej Fia! Ja, jag med. Hur går det? Går bra, tycker jag. Lite tungt den här sista ja, biten, ja, men vi är grymma. Då var vi i rök. Den sista biten börjar bita lite i låren, men det känns bra. Vi ligger bra till. Lite bulle. Jag tror inte man kunde önska ett bättre väder än det här. Vi har strax under 5 mil kvar. När vi rök. Ja. Nästa motor. Ja. Motor där, en varma bråd. Och lite jubel! Ja, målgången missar jag i min iver att komma över målningen. Lampa på i sakta mak, ingen brådska, ni har fullföljt. Vi är mål! Ah, vad roligt!